Stånd. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Ovan. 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 Äventyr. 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 Rädd. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Tillåta. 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 Redan. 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 Låna. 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 Både. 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 Stånd. Stånd. Handla om. Handla om. Ovan. Ovan. Äventyr. Äventyr. Rädd. Rädd. Hålla med. Hålla med. Tillåta. Tillåta. Redan. Redan. Låna. Låna. Både. Både. Också. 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 Ambulans. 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 Bland. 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 Ängel. Ängel. Ängel.
Ängel. Arg. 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 Några. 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 Argumentera. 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 Runt. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Vaken. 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 Också. Också. Ambulans. Ambulans. Bland. Bland. Ängel. Ängel. Arg. Arg. Några. Några. Argumentera. Argumentera. Runt. Runt. Delta i. Delta i. Vaken. Vaken. Dålig. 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 Basketboll. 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 Bad. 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 Badrum. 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 Strand. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Bli. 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 Bakom. Bakom.
bakom bakom tro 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 tillhöra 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 dålig dålig basketboll basketboll bad bad badrum badrum strand strand därför att därför att bli bli bakom bakom tro tro tillhöra tillhöra bredvid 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 bättre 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 mellan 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 bita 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 mot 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 blockera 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 blod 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 blåsa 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 trubbig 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 annan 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 bredvid bredvid bättre bättre mellan
mellan, bita, bita, mot, mot, blockera, blockera, blod, blod, blåsa, blåsa, trubbig, trubbig, annan, annan, publik, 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 tråkig, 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 tråkig. Vem som helst, vem som helst, vem som helst, vem som helst, något, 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 något. I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Uppskatta, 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 ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder. Ljus, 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 föra, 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 föra. Publik, publik, tråkig, tråkig, vem som helst, vem som helst, något, något. I alla fall. I alla fall. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Uppskatta. Uppskatta. Ha sönder. Ha sönder. Ljus, ljus, föra, föra,
Insekt. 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 Kapten. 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 Vård. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Kontanter. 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 Slott. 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 Orsak. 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 Fyra. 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 Århundrade. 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 Vissa. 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 Insekt. Insekt. Kapten. Kapten. Vård. Vård. Tecknad serie. Tecknad serie. Kontanter. Kontanter. Slott. Slott. Orsak. Orsak. Fyra. Fyra. Århundrade. Århundrade. Vissa. Vissa. Billig. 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 Välja. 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 Cirkel. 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 Klass. Klass. Klass.
klass. Duktig. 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 Klättra. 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 Kust. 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 Samla. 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 Högskola. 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 Hårkan. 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 Billig. Billig. Välja. Välja. Cirkel. Cirkel. Klass. Klass. Duktig. Duktig. Klättra. Klättra. Kust. Kust. Samla. Samla. Högskola. Högskola. Hårkan. Hårkan. Bekväm. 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 Företag. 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 Klaga. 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 Dator. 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 Förvirra. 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 Bygga. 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 Lyckönskan. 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 Innehålla. Innehålla.
Innehålla. Innehålla. Fack. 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 Kinesisk. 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 Bekväm. Bekväm. Företag. Företag. Klaga. Klaga. Dator. Dator. Förvirra. Förvirra. Bygga. Bygga. Lyckönskan. Lyckönskan. Innehålla. Innehålla. Fack. Fack. Kinesisk. Kinesisk. Choklad. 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 Fortsätta. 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 Kopia. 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 Bubbla. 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 Försiktig. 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 Grotta. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Garderob. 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 Korrekt. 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 Choklad. Choklad. Fortsätta. Fortsätta. Kopia.
Kopia. Bubbla. Bubbla. Försiktig. Försiktig. Grotta. Grotta. Cirkus. Cirkus. Klart. Klart. Garderob. Garderob. Korrekt. Korrekt. Hosta. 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 Räkna. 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 Par. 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 Mod. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Utbyta. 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 Skapa. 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 Farlig. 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 Mörk. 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 Dött. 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 Hosta. Hosta. Räkna. Räkna. Par. Par. Mod. Mod. Bortsett från. Bortsett från. Utbyta. Utbyta. Skapa. Skapa. Farlig. Farlig. Mörk. Mörk. Dött. Dött.
Kära. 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 Utsökt. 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 Ordbok. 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 Annorlunda. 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 Svår. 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 Flitig. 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 Dubbel. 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 Dra. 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 Under. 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 Tidigt. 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 Kära. Kära. Utsökt. Utsökt. Ordbok. Ordbok. Annorlunda. Annorlunda. Svår. Svår. Flitig. Flitig. Dubbel. Dubbel. Dra. Dra. Under. Under. Tidigt. Tidigt. Antingen. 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 Generad. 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 Ingenjör. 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 Tillräckligt. Tillräckligt. Tillräckligt.
Tillräckligt. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Ingång. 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 Fly. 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 Även. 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 Någonsin. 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 Excitera. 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 Antingen. Antingen. Generad. Generad. Ingenjör. Ingenjör. Tillräckligt. Tillräckligt. Stiga på. Stiga på. Ingång. Ingång. Fly. Fly. Även. Även. Någonsin. Någonsin. Excitera. Excitera. Förvänta. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Spricka. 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 Övergångsställe. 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 Krona. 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 Dagligen. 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 Datum. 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 Åttonde. Åttonde.
Åttonde. Åttonde. Skillnad. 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 Dinosaurie. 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 Förvänta. Förvänta. Skulle kunna. Skulle kunna. Spricka. Spricka. Övergångsställe. Övergångsställe. Krona. Krona. Dagligen. Dagligen. Datum. Datum. Åttonde. Åttonde. Skillnad. Skillnad. Dinosaurie. Dinosaurie. Yr. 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 Önskan. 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 Damm. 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 Varje. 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 Elfte. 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 Förklara. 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 Uttrycka. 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 Fel. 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 Känd. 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 Förmån. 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 Yr. Yr. Önskan. Önskan. Damm.
damm varje varje elfte elfte förklara förklara uttrycka uttrycka fel fel känd känd förmån förmån rädsla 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 feber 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 fält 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 fylla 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 hitta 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 först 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 fixera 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 golv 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 följ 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 utländsk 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 rädsla rädsla feber feber fält fält fylla fylla hitta hitta först först fixera fixera golv golv följ följ utländsk utländsk
Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Förlåta. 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 Fjärde. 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 Få. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Gåva. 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 Ge. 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 Klot. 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 Lim. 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 Mål. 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 Glömma bort. Glömma bort. Förlåta. Förlåta. Fjärde. Fjärde. Få. Få. Skaffa sig. Skaffa sig. Gåva. Gåva. Ge. Ge. Klot. Klot. Lim. Lim. Mål. Mål. Bra. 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 Kvalitet. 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 Examen. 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 Gräs. Gräs. Gräs.
gräs, matvaror, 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 växa, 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 gym, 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 vana, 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 halv, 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 hantera, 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 bra, bra, kvalitet, kvalitet, examen, examen, gräs, gräs, matvaror, matvaror, växa, växa, gym, gym, vana, vana, halv, halv, hantera, hantera, skörda, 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 favorit, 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 vänlig, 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 om inte att göra, om inte att göra, om inte att göra, om inte att göra, ytterligare, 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 hammare, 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 näsduk, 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 hata, hata,
Hata. Hata. Höra. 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 Himmel. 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 Skörda. Skörda. Favorit. Favorit. Vänlig. Vänlig. Om inte att göra. Om inte att göra. Ytterligare. Ytterligare. Hammare. Hammare. Näsduk. Näsduk. Hata. Hata. Höra. Höra. Himmel. Himmel. Tung. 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 Dölj. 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 Vandring. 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 Historia. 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 Semester. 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 Ärliga. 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 Sjukhus. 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 Hungrig. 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 Skynda. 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 Ont. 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 Tung. Tung. Dölj. Dölj. Vandring.
Vandring. Historia. Historia. Semester. Semester. Ärliga. Ärliga. Sjukhus. Sjukhus. Hungrig. Hungrig. Skynda. Skynda. Ont. Ont. Om. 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 Ö. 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 Sylt. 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 Burk. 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 Jobb. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Djungel. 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 Bära. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Unge. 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 Om. Om. Ö. Ö. Sylt. Sylt. Burk. Burk. Jobb. Jobb. Ansluta sig. Ansluta sig. Djungel. Djungel. Bära. Bära. Ha kvar. Ha kvar. Unge. Unge.
Kök. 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 Kartunge. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Sjö. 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 Språk. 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 Tvätt. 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 Låt. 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 Låta. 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 Begränsa. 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 Linje. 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 Kök. Kök. Kartunge. Kartunge. Känna till. Känna till. Sjö. Sjö. Språk. Språk. Låt. Låt. Låta. Låta. Begränsa. Begränsa. Linje. Linje. Lyssna. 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 Läsa. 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 Huvudvärk. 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 Helikopter. Helikopter. Helikopter.
Helikopter. Kram. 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 Ignorera. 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 Inuti. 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 Intressant. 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 Lägga. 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 Liv. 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 Lyssna. Lyssna. Läsa. Läsa. Huvudvärk. Huvudvärk. Helikopter. Helikopter. Kram. Kram. Ignorera. Ignorera. Inuti. Inuti. Intressant. Intressant. Lägga. Lägga. Liv. Liv. Ensam. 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 Massa. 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 Tur. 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 Maskin. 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 Galen. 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 Sätt. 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 Marsch. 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 Marknadsföra. Marknadsföra.
Marknadsföra. Marknadsföra. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Maj. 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 Ensam. Ensam. Massa. Massa. Tur. Tur. Maskin. Maskin. Galen. Galen. Sätt. Sätt. Marsch. Marsch. Marknadsföra. Marknadsföra. Gifta sig. Gifta sig. Maj. Maj. Betyda. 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 Medicin. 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 Nämna. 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 Mitten. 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 Makt. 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 Sinne. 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 Fröken. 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 Pengar. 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 Rörelse. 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 Flytta. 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 Betyda. Betyda. Medicin. Medicin. Nämna.
Nämna. Mitten. Mitten. Makt. Makt. Sinne. Sinne. Fröken. Fröken. Pengar. Pengar. Rörelse. Rörelse. Flytta. Flytta. Film. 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 Måste. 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 Spika. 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 Behöver. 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 Granne. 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 Nervös. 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 Aldrig. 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 Tidning. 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 Trevlig. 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 Ingen. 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 Film. Film. Måste. Måste. Spika. Spika. Behöver. Behöver. Granne. Granne. Nervös. Nervös. Aldrig. Aldrig. Tidning. Tidning. Trevlig. Trevlig. Ingen. Ingen.
Högt. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Olja. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Mäta. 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 Mirakel. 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 Mest. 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 Trubbat. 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 Högljudd. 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 Ingenting. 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 Högt. Högt. Lägga märke till. Lägga märke till. Olja. Olja. En gång. En gång. Mäta. Mäta. Mirakel. Mirakel. Mest. Mest. Trubbat. Trubbat. Högljudd. Högljudd. Ingenting. Ingenting. Ofta. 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 Endast. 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 Egen. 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 Packa. Packa. Packa.
Packa. Smärta. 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 Palats. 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 Förlåtelse. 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 Passera. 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 Fred. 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 Plocka. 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 Ofta. Ofta. Endast. Endast. Egen. Egen. Packa. Packa. Smärta. Smärta. Palats. Palats. Förlåtelse. Förlåtelse. Passera. Passera. Fred. Fred. Plocka. Plocka. Bild. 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 Bit. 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 Tallrik. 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 Potatis. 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 Öva. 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 Föredra. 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 Pris. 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 Elev. Elev.
Elev. Elev. Tryck. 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 Fjärdedel. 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 Bild. Bild. Bit. Bit. Tallrik. Tallrik. Potatis. Potatis. Öva. Öva. Föredra. Föredra. Pris. Pris. Elev. Elev. Tryck. Tryck. Fjärdedel. Fjärdedel. Snabbt. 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 Ganska. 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 Lopp. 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 Höja. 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 Läsa. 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 Vägra. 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 Reparera. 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 Motsatt. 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 Utanför. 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 Dåtid. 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 Snabbt. Snabbt. Ganska. Ganska. Lopp.
Lopp. Höja. Höja. Läsa. Läsa. Vägra. Vägra. Reparera. Reparera. Motsatt. Motsatt. Utanför. Utanför. Dåtid. Dåtid. Jordnöt. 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 Skala. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Postkontor. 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 Privat. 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 Återställa. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Rik. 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 Sten. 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 Rulla. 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 Jordnöt. Jordnöt. Skala. Skala. Snälla du. Snälla du. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Återställa. Återställa. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Rik. Rik. Sten. Sten. Rulla. Rulla.
Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Oförskämd. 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 Rusa. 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 Segla. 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 Salt. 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 Spara. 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 Schema. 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 Vetenskap. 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 Repa. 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 Andra. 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 Reste sig. Reste sig. Oförskämd. Oförskämd. Rusa. Rusa. Segla. Segla. Salt. Salt. Spara. Spara. Schema. Schema. Vetenskap. Vetenskap. Repa. Repa. Andra. Andra. Verka. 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 Mening. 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 Tjäna. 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 Flera. Flera. Flera.
flera skall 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 form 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 dela med sig dela med sig dela med sig dela med sig hylla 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 glans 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 skjuta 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 verka verka mening mening tjäna tjäna flera flera skall skall form form dela med sig. Dela med sig. Hylla. Hylla. Glans. Glans. Skjuta. Skjuta. Kort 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 skrika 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 blyg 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 skylt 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 tyst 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 eftersom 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 här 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 sitta sitta
Sitta. Sitta. Sjätte. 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 Storlek. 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 Kort. Kort. Skrika. Skrika. Blyg. Blyg. Skylt. Skylt. Tyst. Tyst. Eftersom. Eftersom. Här. Här. Sitta. Sitta. Sjätte. Sjätte. Storlek. Storlek. Hoppa. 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 Sova. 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 Slät. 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 Nysa. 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 Så. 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 Jord. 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 Grov. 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 Säk. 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 Försäljning. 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 Sjunde. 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 Hoppa. Hoppa. Sova. Sova. Slät.
slät. Nysa. Nysa. Så. Så. Jord. Jord. Grov. Grov. Säk. Säk. Försäljning. Försäljning. Sjunde. Sjunde. Någonstans. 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 Snart. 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 Sur. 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 Rymden. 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 Varg. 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 Tal. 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 Spendera. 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 Spindel. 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 Spridning. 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 Steg. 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 Någonstans. Någonstans. Snart. Snart. Sur. Sur. Rymden. Rymden. Varg. Varg. Tal. Tal. Spendera. Spendera. Spindel. Spindel. Spridning. Spridning. Steg. Steg.
Fortfarande. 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 Berättelse. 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 Konstig. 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 Strejk. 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 Korkad. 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 Sådan. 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 Solig. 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 Tillförsel. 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 Ljuv. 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 Svänga. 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 Fortfarande. Fortfarande. Berättelse. Berättelse. Konstig. Konstig. Strejk. Strejk. Korkad. Korkad. Sådan. Sådan. Solig. Solig. Tillförsel. Tillförsel. Ljuv. Ljuv. Svänga. Svänga. Tabell. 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 Tå. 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 Smak. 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 Lära. Lära. Lära.
Lära. Säga. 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 Fruktansvärd. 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 En. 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 Teater. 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 Tjuv. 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 Tror. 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 Tabell. Tabell. Tå. Tå. Smak. Smak. Lära. Lära. Säga. Säga. Fruktansvärd. Fruktansvärd. En. En. Teater. Teater. Tjuv. Tjuv. Tror. Tror. Detta. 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 Fasten. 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 Genom. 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 Magont. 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 Kasta. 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 Slips. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Trött. Trött.
Tillsammans. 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 Tunga. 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 Detta. Detta. Fasten. Fasten. Genom. Genom. Magont. Magont. Kasta. Kasta. Slips. Slips. Mycket liten. Mycket liten. Trött. Trött. Tillsammans. Tillsammans. Tunga. Tunga. Ämne. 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 Sopa. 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 Riva. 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 Dessa. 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 För. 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 Tur. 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 Stad. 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 Traditionell. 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 Resa. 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 Skatt. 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 Ämne. Ämne. Sopa. Sopa. Riva. Riva. Dessa.
Dessa. För. För. Tur. Tur. Stad. Stad. Traditionell. Traditionell. Resa. Resa. Skatt. Skatt. Problem. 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 Förtroende. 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 Dubbelt. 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 Paraply. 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 Förstå. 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 Universitet. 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 Upprörd. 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 Användbar. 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 Värdefulla. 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 Olika. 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 Problem. Problem. Förtroende. Förtroende. Dubbelt. Dubbelt. Paraply. Paraply. Förstå. Förstå. Universitet. Universitet. Upprörd. Upprörd. Användbar. Användbar. Värdefulla. Värdefulla. Olika. Olika. Tandkräm. Tandkräm.
Tandkräm. Tandkräm. Se. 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 By. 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 Vänta. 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 Vägg. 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 Vilja. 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 V. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Vad? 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 Vår. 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 Tandkräm. Tandkräm. Se. Se. By. By. Vänta. Vänta. Vägg. Vägg. Vilja. Vilja. V. V. Ha på sig. Ha på sig. Vad? Vad? Vår. Vår. Som. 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 Varför? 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 Kommer. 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 Önskar. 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 Utan.
utan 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 undra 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 arbete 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 gone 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 ung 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 tandverk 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 som varför varför kommer kommer önskar önskar utan undra arbete gone ung tandverk